Där har bilen släppfältet i V75 inledningen. Stor SM 2021 invändigt 1 Dixie Brick. Här kommer 4 Miley. 4 Miley till ledningen följd av 1 Dixie Brick. Längre utifrån 6 Honey Miras som nu landar först i andra spår. Ännu längre ut i tredje spår 8 Unique Juni. I klar ledning strax ur den första svängen Robert Berg och nummer 4 Miley. Där bakom följer på innerspår 1 Dixie Brick. Fortsatt via tredje 8 Unique Juni. 500 meter passeras alldeles strax. Gör det där på kilometertiden 08,4. Snabbt fram först i andra spår. Nummer 6 Honey Miras som är på väg att ta över från 4 Miley. Gör så där när vi har 1500 meter kvar. Nu leder nummer 6 Honey Miras. Diskvalificerad nummer 9 Ultra Bright Fredrik Persson. Tredje invändigt då för 1 Dixie Brick. Först i andra spår 8 Unique Juni som finns en bit ner. Följde sin rygg i andra utvändigt av 3 Activated som nu kommer till attack via tredje spår. Medan bakom i tredje spår 2 Racing Brodda. Ledande 6 Honey Miras passerar 1000 meter på 13,0. Via tredje 3 Activated som är på väg fram till positionen först i andra spår. Ger då andra utvändigt till 8 Unique Juni. Tredje utvändigt 2 Racing Brodda. Fjärde utvändigt 11 Melby Free. Sista häst i andra spår har vi 5 Digital Class. På innerspår som fjärde följer 10 Saga Dock. Femte invändigt för 7 Sharp Dream. Och sist invändigt nummer 12 Hevin Boko. I längdens ledning där framme för 6 Honey Miras och Örjan Kihlström som passerar 1500 meter där på kilometertiden 13,8. Då kommer första attacken i tredje spår, det är 11 Melby Free som är på gång i tredje. Samtidigt som 6 Honey Miras är inne i slutsvängen och drygt 400 meter kvar. Med 3 Activated på utsidan fortsatt gott gående i tredje spår 11 Melby Free med som tvåa i tredje spår 5 Digital Class. Nummer 6, Honey Miras, provar att rycka där framme när vi kommer in för upplopp. Där på utsidan nu 11, Melby Free, som är dryga längden bakom 6, Honey Miras. Nummer 6, Honey Miras med 100 meter kvar för 11, Melby Free. Örjan Kihlström på väg att vinna Stor SM 2021 med Honey Miras.
då har vi ordningsföljden klar ifrån det femte loppet, V75-hans första avdelning, Sto-SM 2021. Här segrade 6, Hanni Miraz och Örjan Kihlström. Tvåa blev nummer 1, Dixie Brick, Jorma Kontio. Trea nummer 11, Melby Free och Björn Goop. Ordningsföljden 6-1-11. Hanni Miraz är uppfödd av Snogarps gård AB i Ystad. Det är stall Sett som äger. Det är Daniel Redén som tränar och i sulkin satt Örjan Kihlström. Prisutdelare är Birgitta Hansson Holm ifrån Lassagården och Johan Arning ifrån stall Sett. Och här har vi uppfödaren. Oj, Kalle Wihlborg, grattis. Tack så jättemycket. Vad säger du om synintrycket över mållinjen? Ja, men det var ju jättefint intryck över mållinjen, men jag satte ju hjärtat i halsgropen nu den här omstarten, så det var ju en skänk från ovan. Jag vet inte vad som hände med bilen, men den svarar inte på gasen. Ja, okej. Okay. Ja, för det kändes nästan som att den slog upp i huvudet lite på en också, men det är klart att den andra chansen är vi ju jävligt tacksamma för nu, för loppet var hon jättefin i, så att, stort detta. När man är uppfödare, hur tänker man om vilka hingstar man ska välja och korsningar och blod och man ska blanda? Ja, den är lite för kort att svara på så här just nu. Men det är klart, alltså jag brinner jättemycket för den uppfödningen. Jag tycker det är jättekul. Jag spenderar väldigt mycket tid på olika sådana här sajter där det finns, där du kan korsa på olika sätt. Och självklart söker du också titta på hästar som du gillar och så ser du hur är de korsade. Och finns det någonting jag kan försöka göra liknande med det stommaterialet jag har och så vidare och så vidare. Men just i det här fallet så handlar det väldigt mycket också om att det är en fantastiskt bra mamma i Kamané som har lämnat både Darling Meras, My Lady Grace och denne med 3 olika pappor. Så att det är nu henne vi får skriva åt äran och inte han som har provat och testparat sig fram till någonting. Och kennelnamnet Meras, det är väl den ädlaste hästen i Sagan om ringen? Stämmer. Vi skulle ha någonting som vi tyckte var roligt men lagom långt och då föll valet på det. Så det kommer därifrån, stämmer. Grattis. Tack så hjärtligt. Bilen bara stanna här plötsligt. Vi börjar ju axa liksom och bilen. Ja, men du säger ju det alla undrar. Och beskriv omstarten. Nej, det vet inte vad som hände med bilen. Den bara slog av på farten helt enkelt. Och precis när vi var i accelerationsfasen så att säga. Så att ja, det blev helt enkelt stopp och då hoppade han. Blev du orolig? Ja, om det inte hade varit omstart så hade jag varit väldigt orolig. Men de i bilen märkte också att det var något som har galet. Du har kört jättemånga bra ston. Hur bra var den här insatsen idag? Ja, men hon är jättefin alltså. Det är 4 år stor och slår de äldre på så pass enkelt som man gör det. Så att, ja, hon är jättebra. Man brukar ju säga att det ska bli kul att se nästa år hur hon står sig mot den äldre eliten. Men nu visar hon ju redan nu att hon duger bra. Hon gick alltså 1.08 sista 5 och det såg ut som du hade inte ton kvar. Men du hade rätt mycket krafter och växlar kvar vid mållinjen. Ska det gå egentligen? Ja, går ju, gjorde det ju bevisligen, men de vann ju som sagt, hade både tussar och norsken kvar och gjorde det på ett jättefint sätt, så att ja, hon är verkligen fin. Stort grattis. Tack. Vi säger grattis till vinnaren av Sto-SM, sponsored by Seth Stallions. Det är ju Hanni Miraz, ägs av Stall Sett, Snogarps gård i Ystad, för upphästen Daniel Redén, tränare, och Örjan Kihlström körde till seger. Och hästens skötare heter Caroline Närström, strålande arbetat av Caroline. You be my sunshine. For nothing. Light me up like the rays of the sun. Come out together, boy, come bring it come. When me a rock you, the beat of the drum. Boom, boom, ba, pam, pa, pam, pam, pa. Shine. I'm a medium E. Look on you, I'm a star. Feel a breeze downtown. But me not talk about the weather. Come make the two of us get it together. Shine. Won't you be my sunshine? Shine. Come away some of my precious time. Shine. Sweet smiles always on my mind. Won't you be my sunshine? Won't you be my sunshine?
Och vi är i vinnarcirkeln just nu. Ser vi Elitloppsvinnaren Don Fanucci sett värma upp med Daniel Redén. Nu är det dags för segerdefileringen i Sto-SM 2021. Där segern gick till stoet Hani Mraz som tog karriärens nionde seger i den 20:e starten. Och i sulkin satt Örjan Kihlström.